Han gjorde en riktig klassiker i Lyckliga gatan. nämligen Cornelis fantastiska låt Jag hade en gång en båt. Och Det var också en låt som anne louise Hanson hade sjungit. Vi ska titta lite grann på för det blev en jättesuccé. Jag hade en gång en båt med segel och ruff och Men det var för länge sen jag så länge sen Svara mig du, var är det nu? Jag bara undrar, var är den? Svara mig du, var är det nu? Jag bara undrar, var är det nu? Tänk om allt du har inte längre var kvar och det enda som du har sparat var minnen från gamla dagar Om allting rasade ner i dina gamla kvarter och dina vänner var döda, skulle du palla nåt mer? Men när vi glömmer lätt bort att inget bara får fick... mm, och Där såg vi Ann-Louise Också. Välkommen hit, Samuel Nasari. Tack så mycket. Eh, Olivan är ditt artistnamn. Ja. Det här var ju en riktig klassiker, och det blev ju en raket på Spotify. Ja. Och Den låg en av de mest spelade tror jag etta på singellistan. Ja. Hade du någon relation till Cornelis Vreeswijk? Eh, kanske inte mer än en, en eh, låta som Trasiga skor till exempel ja, och nej. lite andra dängor men, men just jag hade en gång en båt hade jag faktiskt ingen aning om att nej. det var just Cornelis och och Alloy som vi gjorde då. Liksom. Den är en sån här låt som har hängt med liksom, i barndomen. Man har sjunkit den i skolan kanske någon gång. och sån här Jag tänkte på Cornelie. Han kanske hade varit hiphopper om han hade levt. Med. Ja, och det kändes som att jag hade lite med honom med mig på något mm. sätt <laughs> under den tiden. Det som är intressant är ju att det här var eh, 2015, och sen var du med nu i Mello. Men den här succén som du gjorde där, det blev för dig ett bakslag fast det nådde den här drömmen egentligen som du strävat efter sedan du kanske var tio år och började sjunga? Ja. Um, det var en tid innan det här. som Jag har haft problem med, med missbruk, och så här blandmissbruk och allt möjligt. Och, eh, både tyngre droger och mildare, och alkohol, till exempel. Fästande. Och jag hade blivit fri från det lite utifrån en skyddstillsyn som jag hade blivit till dem 2013. Då jag då jag var tvungen att gå på tolvstegsprogram. Mm. Där lärde jag mig lite att, faktiskt att acceptera dels vem jag är, att jag kanske är en beroendeperson. Liksom, att jag har problem med det här, och att det kanske sitter genetiskt. Eller att, det är någon, att Jag försöker hitta förklaring för Det och Det höll mig ganska bra där fram till den släpptes. och Även under inspelningen var jag clean. Liksom, och Sen när det här släpptes och det blev en sån succé så var det så himla surrealistiskt. Jag tror inte, varken jag eller, eller bolaget eller, eller folk omkring mig var inte beredda på den succén. Och då blev det mycket krogspelningar på det. Mm -hmm. och på krogspelningar så tror jag, alltså, det, det är ju himla jobbigt att komma nykter till en plats där det är bara fulla människor. Mm -hmm. Och där liksom även, Det känns som att ordningsvakterna även behöver ta en nubbe liksom innan de börjar jobba mm -hmm. för att det kändes som att eh, Ja, det, det, det var inte hållbart för mig. Men för, för jag dig hade var inte... det ju livsfarligt. Egentligen. Ja, alltså, jag hade inte tillräckligt med kött på benen tror jag, inte för att liksom stå emot det. Och dels att jag hade ganska overkliga förväntningar av hur jag skulle vara. Mm. kring det. Så Vad det blev... var det för förväntningar? Då? Det... Att, jag ska klara, att det inte är svårt. Att, det är liksom, att du inte kommer bli sugen på att dricka. Och för mm. mig är ju, dricka är ju första inköpsbotten till andra grejer. Mm. Jag menar Många vet det, alltså, som har haft blandmissbruk vet att om du börjar dricka så börjar det klia i näsan. Och så börjar du dra någon lina och något slag. Det kan vara amfetamin, Så kan då vara åkte du ner igen? Ja, ganska snabbt. det här Ja, och det var stressigt också. Det, det, det var en, min situation med... Jag har, jag har en son som är snart fem år. Då var han rätt liten, två år yngre nu. Då, men då var det ganska svårt mellan mig och hans mamma. Vi har ju separerat sedan lång tid sedan innan, innan han, han blev så stor. Men... Jag var i någon konstig pappasituation också, på mm. det, då jag inte riktigt heller kunde... Det kändes som att jag skyllde ifrån allting på alla andra. Liksom. Mm. Jag skyller väldigt mycket på henne också att varför det är som det är och varför, ja, varför jag kanske inte träffar mina unger lika mycket som jag hade gjort om jag var en kärnfamilj eller sådär. Liksom. Det låter som att du är väldigt medveten om saker du har gjort och gör. Ja. Hur mycket hjälpte det dig? Vad gjorde du sen då för att komma upp igen? Men nu sitter du ju här ja, alltså, och är tillbaka igen. Idag är det ju lite så här att jag, alltså, jag är nog bättre på retroperspektiv tror jag. Jag är nog inte lika medveten i stunden men idag har jag blivit mycket bättre på det. Mm. Vad är räddningen idag Och Du kommer ju fortfarande komma ut på krogar och mm. spela och Där är det ju enormt mycket alkohol till exempel. Ja, dels är det ju att Jag, jag hamnade, ju, hamnade ju även i rättsliga problem också under den här um, 2015. som gjorde också det är ganska svårt med trovärdighet och allt vad det är. Att man försöker göra ett clean liv. Uh, det, för mig är det tro, faktiskt. Um, jag, jag, jag tror på, på Gud, och jag, jag ber till Jesus. Och det hjälper mig. För du har växt upp i Jönköping där många troende människor bor. Ja, utåt sett kanske. Ja. Utåt sett, men ja. det finns... Frikyrkan är Allt väldigt stereotypen stark. Stereotypen av det ja. definitivt Men så. din mamma var en person som besökte kyrkan, va? Mm. Ja, så du var både med de här grabbarna som var halvkriminell, på med droger och sen gick du ut till kyrkan. var det så? Ja, eller grabbarna som man umgicks med det är ju fina grabbar. idag. har ju de, de flesta av dem styrt upp det. Sådär. Men det, det var en tid då många hade det svårt hemma och, och det fanns väl inte samma... kanske... Um, um, grund av tro eller, eller värdering på det sättet, och, och, eller närvaro av föräldrar. Vi höll på med mycket bus och liksom småkriminalitet redan från tidig ålder. Även om det är Jönköping, så finns det en liten andel som, som gjorde det. Då. Och vi var dem. Um, Men jag hamnade ja, lite så här i, i <coughs> ena foten i kyrkan, andra foten ute i, i du spelade världen. Spelar du två roller? Skulle du säga, eller? Ah, det, det är ju, jag tror snarare att alla människor har två sidor till sig. Uh, och Jag tror att kanske mina manifesterar sig mycket mer mm. öppet. Kanske. Uh, men det handlar ju om att... Jag, om man ska vara kristen och tro på Gud överhuvudtaget, då överhuvudtaget måste man tro på att alla har lika värde. Mm. Det spelar ingen roll. Liksom så. Men idag har jag fattat kanske att umgänge har en mycket större betydelse. Mm. och Det handlar ju om att man, ja, man, man blir som man umgås. helt enkelt. Men om man då är som du, i, man håller på med hiphop och rap och så, då då är det, ju någon, det finns ju en myt om att man ska vara lite bus och man ska mm. man ska rappa om den här undergången och den kriminella världen och så kan man inte tänka sig att man rappar nu låter ju som en här låten som du mm. sjöng. Det är att gå framåt. Ja, och det är nog den hårdaste låten på min skiva tror jag. Mm. Jag tror att jag leker väldigt mycket med som ni var inne innan på det här med macho grejer mm. och, och och manliga bilden av en man. Jag jobbar väldigt mycket emot det, eller mm. i alla fall ganska tvärt emot vad folk kanske vill. Jag har till och med fått höra att ja, men Sam, Sam han var mycket bättre när han gick på droger. Då lät han mycket bättre. Mm. Eh, och Det finns en sån, eh, liten, vad ska man säga, en, eh, en uppfattning om att det ska vara så kanske i, i hiphop. eller så där. Jag försöker jobba emot de förväntningarna väldigt mycket. Jag försöker också... Jag öppna upp för en ljus värld, liksom, inom den här eh, branschen. för att Sanningen är den att hiphop är folkets röst. på något sätt mm. och Folket har inte bara negativitet och våldsbejakande saker att säga och inte bara snack om droger i glorifierande form. utan Det finns väldigt mycket ljus att ta också. Nu kommer den här skivan. den heter eh, Det är en kombination av love och life. Vad heter den? Luff. Luff. Vissa säger jag <laughs> de Och den släpper du här om några dagar. Mm. På Hur kommer den liksom ta sig emot då när du inte uppfyller den här myten av det här hårda gangsterlivet som som rappar upp tror du? Um... Är du rädd för att liksom inte inte ja, var... dagen på allvar den här gruppen som brukar lyssna på det? Nej men jag märkte också att det finns en liten sån här eh, det finns lite motgång i det liksom så att men jag har också samtidigt märkt att de som lyssnar på min musik... visst Jag förlorar en andel lyssnare, på det, men samtidigt så känner jag att de som verkligen lyssnar nu är kvalitativa mm. lyssnare som är där för, av en anledning att lyssna för att de vill förbättra sina liv eller inspireras. Jag får höra ganska ofta från, jag har ju förändrat min musik sedan 2011 successivt då jag märkte verkligen vilken påverkan vi faktiskt har på ungdomar. vi som mm. håller på med musik. håller Jag har ju släppt musik sedan 2005. Det var inte förrän 2011 jag började. då. Jag ska säga det, alltså att det är många som behöver det. är många, Speciellt vi säger folk som går på behandlingshem, folk som sitter inne och sånt där, som behöver höra och sånt där. Som, som behöver höra att det faktiskt kan gå bra också? Ja, jag tror många av oss går runt i liksom någon slags... Vi är ganska otacksamma, tycker jag. Jag tycker vi har det ganska bra. Vi, Visst, det finns en hel del problem att ta i Sverige, och sådär, men vi hade kunnat ta det mycket värre. Liksom. Mm. Det känns ibland som att vi söker mer problem än vad vi har. Men Definitivt finns det saker att ta upp, men man kan ta upp det på ett annat sätt. Jag försöker ta upp det ur ett positivt perspektiv, eller hoppingivande snarare. Det är nog hela min grej, liksom, att försöka ge hopp om att det kommer bli bättre. Liksom. Du kommer att må bra om du sätter in dig i det. Och Hela den här skivan är en process av det. Att jag började... Alltså liksom att även. Jag hade en väldigt negativ tid därefter, efter det här 2015 och nerfallet, så började Jag att tvinga in texter. I, I det mantrat i mina texter. Att. Positivitet helt och hållet. Och det har faktiskt påverkat mitt liv. Mm. För dina ord är din makt. Så liksom. mm. var du med i Mello. det är Sveriges största scen får man ändå säga. Ja, det är en del av den processen ja, faktiskt. Att du når ut till en helt annan grupp, kanske en mycket större grupp. Ja. Men du, det, en sak är att man ska försöka stå emot då den här krogkulturen med mycket alkohol och droger. Mm. Den andra är att man har kompisar som kanske inte alltid är de rätta. Mm. Det är två grejer som är viktiga. Mm. kanske att vara observant på. Har du, kunnat, har du varit tvungen att säga nej till kompisar som är inne i den här <kör> världen som inne du ja, vill komma ifrån? Ja, i, ja, alltså Kanske lite grann. Sådär, men som i mitt fall så har det varit ganska turligt att de runt mig också inspirerats av min process. Och även att på något sjukt sätt så har, har mina böner hörts, för jag har bett för alla mina vänner. Mm. Och På något sätt så har jag börjat se mer en, en vän efter vän efter vän som börjar liksom att också gå i samma väg mm. och börjar testa att be istället för att kanske dricka en öl liksom, mm. eller, eller bara testar och, och att komma i kontakt med sin spiritualitet. För mig är det inte så himla, Jag är inte så här speciellt jättereligiös. Det finns andra kristna som inte skulle hålla med mig om det, men jag anser att det är bra om du bara Väljer du någon väg som för dig till positivitet, för dig till att älska din nästa och för dig till att älska Gud och se Gud som, som kärlek, mm. då har du hamnat rätt. Enligt. Sen om det är så att Jesus är endast han vägen av livet då tror jag att han kommer uppenbara sig för dig också liksom, när det väl är dags. Och jag tror inte på det här med, jag är lite svårt för helvetet och sådana här grejer. Mm. Du, vi hade försökt bjuda in din mamma men du påväsade inte henne just nu. Nej. Hon har varit viktig i ditt liv. Oh ja. Mm. Oh ja. Vi har din mamma här. För att, det är också så att eh, många pratar om sina mödrar. och Inte minst de här starka mödrarna i förorten som kämpar rätt hårt för att mm. försöka hålla sina barn på rätt köl. Precis. Mm. Min mamma var... ju Hon tog oss från... Alltså hon, är inte, hon är en av de mest eh, starka kvinnorna liksom. jag känner. Hon är väldigt stark. och Hon är också väldigt utbildad då, och liksom, i Iran då, och, och väldigt kunnig i väldigt mycket. Jag fick aldrig se hennes potential riktigt eh, utnyttjas i Sverige. dock, eh, hon, det, Jag har aldrig riktigt sett henne sitta på en riktig tjänst. Liksom. Vad var hon i Iran för någonting? Vad jobbade eh, hon hon jobbade, som var uh, psykolog, hon jobbade inom socialtjänsten, mm. en ganska hög befattning. Mm. och även så är hon utbildad revisor, och hon är väldigt mm. duktig med siffror. Men har kunnat jobba med vad som helst mm. i Sverige så är det dock det är många iranska föräldrar som har det problemet att du har en läkare som kör taxi mm. och det är för att han vill inte riktigt han vill nog inte läsa sina studier igen mm. på svenska i fyra år trots att Sverige är ett mångspråkligt alltså i alla fall tvåspråkigt land skulle jag vilja säga med engelskan så är det svårt att ta in betyg som är på engelska. Du, det som hände på Drottninggatan, attacken där... Mm. Hur, vi ska prata alldeles snart, med, ska jag göra, med politiker här mm. Mm. om bilden, Vad är din bild av Sverige efter det som har hänt? Alltså jag såg bara massa kärlek efter det. Jag väljer att inte låta en persons agerande diktera för resten. Definitivt inte för muslimer. Jag har för mycket... Min mormor, muslim, hon bad fem gånger om dagen. Det har ingenting med islam att göra. överhuvudtaget och Likadant när det kommer till kristen extremism. Mm. Det, har ingen, det hör inte till. Som tur är har vi fått se kärlek som resultat mm. av det. Kolla med Sergels torg. Mm. Jag, jag, alltså jag fick glädjetårar av det. Liksom. Ehm, den enigheten. Det är bara synd att, vi sk att det ska behöva hända sådana saker för att vi ska enas. Jag tycker att vi ska liksom hålla fast vid den här kärleken som vi har, för det är det som är oss. 45 000 oss. människor som kom, och det var många invandrare som mm. var initiativtagare, eller några invandrare, och fick med sig många andra artister också. Mm. Du, tack för att du kom. Lycka till tack nu med mycket. ditt liv, tack. din son och din skiva, inte minst. Den kom på fredag, yes. och du får säga en gång till vad den heter. Love, på fredag. Love heter yes. den. Och ja. Det hoppas jag går jättebra. Tack så mycket. Positiv förebild. Mm.